Jag har fått en fråga från en som tittar flera gånger. Och jag har inte riktigt förstått hur jag ska göra. Men nu kommer den. Svaret på din fråga. Hur skriver man datum i Sverige? Det var inte så enkelt som jag trodde. Okej, här kommer det. Datum skrivs på olika sätt i hela världen. Det gör att det lätt blir missförstånd. Man missuppfattar. Det finns olika sätt även i Sverige att skriva ut datum. Språkrådet rekommenderar att datum skrivs på följande sätt i löpande text. 9 juli 2020. 9 juli 2020. Man skriver 9 med siffror, juli med bokstäver och året med siffror. När man skriver så här är det lätt för även de i andra länder att förstå vad man menar. När man skriver både med siffror och med bokstäver så kallas det på ett fint sätt alfanumeriskt. Till och med jag lärde mig ett nytt ord idag. Om man bara vill skriva med siffror så kan man skriva så här. 9/7 2020. Undvik att förkorta årtalet med bara 20. Det kan lätt bli fel och man kan bli missuppfattad. Om man ska skriva datumet uppe på ett brev och inte i löpande text så finns det en internationell standard som också är den svenska standarden hur man gör. Då skriver man datum som år, månad och dag. Årtalet ska vara med 4 siffror. Idag är det den 9 juli 2020. Då skriver man alltså så här. 2020 bindestreck 07 bindestreck 09. Man skriver i den ordningen som personnummer är i Sverige, men man skriver ut hela årtalet med 4 siffror. Sen kommer det kluriga. På alla varor i Sverige så har vi datummärkning och då har man en annan EU-standard och då gör man helt tvärt emot. Då ser det alltså ut så här. Då skriver man först dag, sen månad och sen år. Vilket förvirrar väldigt. Den 9 juli 2020 blir alltså så här. 09/7/2020. Helt tvärt emot. Man kan även använda punkt emellan och då blir det så här. 09.07.2020. På den datummärkning som jag tittade på alldeles nyss så är det ett mellanrum. Så då är det 09.07.2020. Jag ska ta ett kort på det och visa. Alltså,
Dagens datum kan skrivas på olika sätt i Sverige. Antingen 9 juli 2020, 9/7 2020 eller 2020 07/09. Förutom på datumstämplar där man först skriver dagen och sen månaden och sen året. Och det kan man alltså skriva också på 3 sätt. 09 mellanrum 07 mellanrum 2020 eller 09/07/2020 eller 09.07.2020. Det var en klurig lektion idag. Tack min trogna tittare för att du ställde den här frågan och jag ber om ursäkt att det tog så lång tid att svara. Ja, då hoppas jag att ni vet hur man skriver datum i Sverige. Kom gärna med frågor om filmer som ni vill att jag ska göra. Det kan ta lite tid innan jag kommer dit att det blir en film. Jag tycker det är roligt när ni ger förslag på filmer som ni vill att jag ska göra. Vi ses i nästa film. Hej då!